Ja, det går inte längre. Nej, okej. Ja, det var duktigt. Oj, jag fastnade. Vänta, stå nu så. Nej, jag Som alla mammor. Thank you.
armarna. Hur är vägen för det? Har ni kommit så långt? Ja, vi kommer så långt. Sa du, det var så trångt. Annars hade hon inte kommit med. Mamma? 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 Nej, det är inte. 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 Nej, det är inte.